Nästa talare är Lena Andersson, Historiska museet. Representant för det väldigt intressanta projekt som har ockuperat arkivets och bibliotekets bokskam det senaste halvåret. Varsågod. Tack så mycket. Jag inser att jag har ungefär 2 minuter på mig och presentera det här nu, men jag hoppas att att jag kan tillgodoräkna med den här lilla tiden. Med. Alltså vi kör en kvart per person ja. Från nu. Då. Jättebra. Ja, precis. Jag har lite modest kallat detta för Birka-arkivens djup. Och det är möjligt att ni när ni när jag är färdig här kanske tycker att oj, vad han lovade här nu och så blev det liksom inte speciellt mycket. Men jag hoppas att ni kanske kan se lite grann potentialen i det här och jag ska faktiskt fortsätta på den tråd som Jackie avslutade med innan lunch. För det är nämligen så att vi bedriver inte bara ett infrastrukturprojekt på Historiska museet, men vi bedriver 2. Och det andra är då det så kallade BG-projektet som jag fungerar som projektledare för nu. Och det är också ett infrastrukturprojekt med finansiering från Riksbanken då, såklart. Och vi har faktiskt hållit på sedan 2011 i det här projektet. Och upprinnelsen till det var när vi fick klart för oss att man från Riksantikvarieämbetets sida var redo att fyndöverföra 80 000 föremål som från Svarta jorden som kom upp när man grävde i 1995 under ledning av Björn Bosianen. Och det där gjorde ju att vi fick lite så här, åh jösses, vad ska vi göra med allt det här? Då ska vi bara tanka in det i vår förträffliga föremålsdatabas och sen så är vi färdiga med det här eller något sånt där. Men vi pratade väl om det där lite grann och sen så satte vi ihop en ansökan om hur man kanske skulle kunna kontextualisera den här fyndmängden också på olika sätt och sådana saker och göra lite mer användbart för forskare och allmänhet för att mota Olle i grind här lite grann. Birka-materialet är ett material som är otroligt efterfrågat både av allmänhet och av forskare. Ja, precis. Vi har syftat till att också presentera de här sakerna på en portal. Och även om den primära målgruppen för oss i Birka-projektet var faktiskt forskarsamhället, att man skulle kunna genom att presentera 1995 års undersökning, för det var det faktiskt det egentligen handlade om från början, och det filmmaterialet, så skulle man kunna komma in i primärdatat och sådana saker och förhoppningsvis då göra sina egna analyser eller titta på det som hur källmaterialet helt enkelt såg ut. Vi befinner oss nu lite grann i slutfasen och nu kommer en hel del skärmdumpar som kanske ser lite pajiga ut, men jag vill inte gå in i någon form av läge här och visa hur man ska kunna manövrera i den här portalen digitalt. Men så här ser framsidan ut. Och vi har här samlat och skall tillgängliggöra lite olika slags material. Om ni tittar uppe på den här blågrå listan här så ser ni att det är 4 olika rubriker och vad jag ska tala om nu är det som kallas digitala resurser och kanske där som det som är ämnet för dagen egentligen mest utspelar sig kring. Vi har som sagt var strävat efter att samla och tillgängliggöra sådana saker som vi uppfattar att forskare skulle kunna vara intresserade av att ta del av. Och under de här digitala resurserna så har vi då ett webbgis, en GIS-funktion, webbgis. Ni som är mer bevandrade i GIS och GIS-miljöer än vad jag är vet att det är ganska begränsade saker som man kan göra i ett webbgis, men man kan ändå så att säga göra en del grejer. Här ser ni hur källmaterialet ser ut, det som är digitaliserat över Birka och Björke. Allt det gröna är alltså icke undersökt. Så en liten rolig poäng tycker jag själv här, det är att man faktiskt kan i en urvalsmeny sen välja
vad gjorde Hjalmar Stolpe det året? Och då får man upp de sakerna och så vidare och vidare. Så att man kan faktiskt se hur arkeologin på Björkö växer fram lite grann. Och framförallt så kan man se hur mycket det är som är kvar. Som jag sa, primärt så skulle det faktiskt det här projektet handla om 1995 års undersökning. Och det här är alla kontexter ur det schakt som man tog upp mellan 1990 och 1995. Även här kommer det sen då finnas, eller finns det redan människor lite med i den här skärmdumpen, så finns det alltså en möjlighet att välja olika faser, de faser som undersökaren eller undersökarna har definierat, och få upp bara den bilden. Sen kan man då gå vidare in i det här i GIS-miljön, klicka på enskilda kontexter, rasa vidare ner i vår föremålsdatabas som i sin tur har skickat upp grejer från K-Samsö och hela den vägen nå ut. Oj, vad händer nu? Ja, just det, precis. Och samma sak kan man faktiskt göra med gravarna. Genom att klicka på en grav, ni kanske ser det lite tydligt där, så kommer det upp sådana här saker och det är flera olika sidor. Du kommer ner i föremålsdatabasen för just den anläggningen. Det kommer filmfoton, det kommer gravplaner och sådana saker. Kort sagt, en presentation helt enkelt av vad som är gjort på Birka och Björke. Men vi har även gått till blir flera kataloger, vi såg det före lunch, alltså olika kataloger. Men vi har även gått till det som för just gravundersökningar, men även för Svarta jorden faktiskt, vad jag skulle vilja kalla just primärkällorna, nämligen Hjalmar Stolpes gravböcker. Och vi har skannat alla 20 stycken, sida för sida. Och det här tror jag och vi som jobbar i Birka projekt tror det kan bli en väldigt stor hit faktiskt. Att folk får en möjlighet att digitalt kunna gå in via vår hemsida, den här portalen, in och läsa den här böckerna. Och det var det som Per refererade till. Även här har man ju då möjlighet att följa Hjalmar. Just den här sidan är väl då precis när han kommer till Björke ungefär, nästan första gången. Men så här, som ni vet, så var han ju intresserad av att försöka ta reda på hur den här bärnstenen egentligen hade kommit dit och sådana saker. Men man kan också titta på hans dokumentation av gravarna och så kan man se att i början, då när han började sina gravfältsundersökningar eller gravundersökningar, så var han otroligt noggrann och även noggrann kring de kremerier eller brandgravar som också finns där ute. Han skrev jättemycket och skissade och hade klart för sig att det här är betydligt mer komplext egentligen än vad det kanske ser ut. Men följer man dagböckerna lite grann så kan man se att han tappar ganska snabbt intresset. Åtminstone för brandgravar, men faktiskt även för lite mer komplicerade anläggningar. Då flyttar vi fram 5 år. Så ser hans anteckningar ut så här. Då förlitar han sig helt på den här fantastiska plandokumentationen. Som alltså, nu är det här visserligen en renritning av Feifel, tror jag. Men utifrån hans planritning då. Så att där får den då ersätta de beskrivningar av hur han gick tillväga och sådana saker. Jag ska inte gå in på det här så mycket, mycket mer nu, men det är klart att sen han skrev annat också, han lämnade årsrapporter till Vitvetsakademin och sådana saker, men de är ju av karaktären då, mer sammanfattande, och ibland så kan du då så att säga lista dig till vilken typ av anläggning det är som han egentligen pratar om i mera allmänna ordalag och sådana saker. Men det här är alltså, så här ser Hjalmar Stolpes primär dokumentation ut av en av de största och pampigaste kammargravarna som han undersökt under sina år på Birka och Björke. Jag tror, eller vi tror i projektet, att det här kommer bli väldigt spännande för folk att ta del av och ge en möjlighet till reflektion över källmaterialet där ute och dess beskaffenhet. Annat material som vi samlar är diverse oofficiella rapporter.
I det här fallet är det Holger Armans rapport över grävningen i kyrkfriheten på 30-talet. Som ni kanske känner till så hade han förutsatt sig att finna Hanska kyrka där ute och letade efter den. Det här var en rapport, det finns flera andra. Det finns den osteologiska analysen eller rapporten utav de benmaterial som faktiskt Stolpe tog hand om, som vi också har digitaliserat i skannet. Vi kommer också att ge oss i kast med den stora fotografisamlingen. Det är alltså 30 mappar eller något sånt där. Men också där så ska vi då koncentrera oss på det som kanske inte är så himla publicerat tidigare. Vilket innebär, nu är den här bilden visserligen från kulturmiljöbild, men inte så mycket från kulturmiljöbild utan just mer från mapparna istället. Vi har, ja det där är en av de få bilder som Hjalmar själv tog upp under sin vistelse där på ön. Och sen så har vi också köpt in och sprättat ett antal vad vi kallar för standardverk då. Och OCR-skannat de där så de ska bli sökbara. Det här är ju bara fyra stycken som vi hittills har köpt in och sen kan man diskutera urval här verkligen och sådana saker. Men primärt så har vi här koncentrerat oss på författare som inte längre finns i livet om jag säger så. Jag ska bara avsluta med att säga att vi kommer att, eller förhoppningen är att vi ska gå ut live med det här någon gång kring årsskiftet, början på januari och sådana saker. Men det innebär ju inte att det här portalarbetet är avslutat då eller fyllt på något sätt. Utan tanken är att det ska komma in material hela tiden, både från oss och kanske från andra också. Under det att andra saker tas bort. Så att det, vi ser det som någon form av dynamik i det här. Ja, jag ska sluta. Tack så mycket. Jag skulle precis fråga själv när jag kommer ut, men det är strax ett årsskift och verkar jättetrevligt. En fråga av tiden här, 2 minuter. Wow. Alltså jag började tänka på när det gäller målgrupp och sådär, så tänker jag då i egenskap av idéhistoriker och handledare till studenter att vilken fantastisk grej för en student som vill skriva en uppsats eller alltså liksom att samla den här liksom typen, olika typer av källmaterial på en och samma plats, vilket liksom sätt att tillgängliggöra saker och ting. Hur har ni liksom tänkt, kan du säga något mer kring liksom urval och liksom avmaterialkategorier, som till exempel de här gradavböckerna är ju superspännande och sen standardverken då som är något helt annat. Ja, lite grann kan jag säga. Vi har liksom siktat in oss i det här första skedet här på att just se till, försöka få fram den här vad vi kallar för primärdokumentationen kring undersökningen och allt sånt som är förknippat med den. Det finns ju massor med anteckningar i arkiven också som är spännande och som vi också kommer att lägga ut så att säga, där han resonerar. Inte minst, vad är det för material som han beställer ut varje säsong? Det är helt fantastiskt att se, man kan läsa och se. Så att det är en blandning mellan kuriosa och sånt som kan komma forskningen till del. Men också självfallet den här så kallade intresserade allmänheten. Men som, det var bra att du sa det där med studenterna. För det är lite grann det är lite grann som jag tänkte. Ja, lite grann så. Ja, tack. Så, nu stänger jag av så snabbt den här. Tack, Jonas.